Vad tänkte du när ni släppte in det tidiga baklängesmålet? Ja, det var väldigt, väldigt tråkigt. Vi hade ju snackat om innan kampen hur viktigt det var att hålla nollan, så det var inte exakt vår gameplan att få den i trynet. Sen hade du ju, förutom Mays chans då, berätta om den. Min chans? Ja, måste jag? Nej, det är Kristoffer som flickar mig igen och jag kommer helt alene med keeper och det är felvalg av mig. Jag ska försöka bara sätta den i hörnet istället så prövar jag lyfta över keeper. Du hinner inte tänka så mycket kanske? Jo, jag hinner att tänka lite och men jag gör ett felvalg. Det är en dålig avslut så det är bara att beklaga. Det känns jävla kedligt. Hur mycket grämmer man sig efter det? Släpper man det direkt eller man funderar länge på det under matchen? Nej, under matchen så släpper man det direkt. Nå däremot så känns det inte så bra. Nu har ni 0-2. Det är ju inte på något sätt omöjligt, men ni vet ändå vad som väntar i Skottland med publik och hemmatryck och allt det där. Ja, så Celtic är ju känt för att vara ett mycket bättre hemmalag än bortelag också. Så det kan kalla den ultimata utmaningen för HIF. Om vi skulle klara det och dra bort dit och liksom komma oss vidare så ville det vara tidens prestation. Men ja, alltså, det är fotboll. Ingenting är omöjligt. Vi måste göra en god kamp och sen allt kan hända. How was it being back with your old mate Thomas? It was fun. I was really excited about it and yeah, I think we got a lot of things to show up forward. We team didn't score tonight and that was our responsibility. So we cannot say we did our job tonight. How was the game, do you think? I think we performed well on the field. We had the ball a lot in possession, except first 2 minutes in the game when we got a goal. But then again, we played well. We created chances, a lot of chances, and we had to score. That's the difference. At the end, they had some chances, but that was when we opened up. And I think the picture of the game should be much, much different. If we score the first goal with this great atmosphere, I think the game could go totally the other way. When did you know that you should play this game? I knew it yesterday afternoon when I got the work permit. So yeah, it's been a fast. I didn't have so much time to prepare. And what do you think about the game next Tuesday? It's going to be fun to go there and play. We got nothing to lose and we have to perform well, I think, again, at least for our confidence. And you never know, in football everything is possible. Hur var det att spela med din gamla lagkompis igen, Nikola? Det var jättekul och vi gör otroligt mycket bra. Alltså vi gör en bra match, men det visas inte på resultattavlan. Tyvärr, sån är fotbollen och vi förtjänar bättre, men ja, vi måste göra mål på våra chanser. Försöka sova gott ändå. Ja, det blir inte lätt, men jag ska pröva.